Först är det ju oerhört viktigt för Sverige att upprätthålla och till och med utveckla en bra relation med USA. Det är ett viktigt land för Sverige. Och vi kommer att prata om innovation, om handel, naturligtvis ett ekonomiskt utbyte. Men vi kommer också att prata om försvars- och säkerhetsfrågor. Mm. Jag tänker på det du säger, innovation och jobbskapande och så vidare. USA beskrivs ju idag som ett isolationistiskt land, mer eller mindre, som inte är så intresserad av handelsavtal och annat sånt. Hur ska det gå ihop? Ja, dels är det så här att Sverige investerar mycket. Svenska företag investerar i USA. Men det är också så att USA är ett väldigt viktigt exportland för Sverige. Så det är klart att vi kommer att fortsätta att exportera produkter till USA.